Så, da har vi Git installert på datoren, og da tenkte jeg å kjøre i gang og starte et lite prosjekt. Vårt første Git repository. Og behøver vi litt hjelp og støtte, så har vi skyss dokumentasjon på Gits hjemside her. Og jeg tenkte ta litt hjelp av den på en gang her. For å gjøre en innstilling den første gangen og bare låte Git vite hvem jeg er. Så, en konfigureringsguide i Git. Config globaluser.name Mikael Rose. Og så setter jeg til min e-mail til me@mikaelrose.se. Så der! Da har jeg satt inn litt grunngreie. Config list. Der ser vi dem lengst ned. Så, det var en bra början. Då ska vi se, vi måste ha ett projekt. Frågan är var vi är någonstans i källkoden nu här. Eller i filträdet. Vi är i min hemmakatalog på Windows-maskinen. Om jag bara tar och gör en ny katalog. Vad ska vi kalla den? Make dear. Hello. Det är väl en bra början, va? Så kilar vi ner i den katalogen. Och nu ska vi göra denna till ett git repository. Och så lägger vi in en liten POP-fil, en liten readme och så har vi vårt projekt. Men vi kan väl ha lite tjuvkikning här i manualen, va? Vi tar här skulle jag kunna tänka mig Git Basics. Ska vi se om vi kan skapa vårt första repository där. Initializing. Det skulle vi göra. Så vi tar. Här är vårt repository. Så vi initierar det helt enkelt. Tomt repository. Behöver lägga till ett par filer. Nu gör jag det på Unix-sättet. Den här touch-kommandot har ingenting med Git att göra utan jag bara gör en ny fil. Jag gör en readme.md. MD för markdown. Och jag gör en... Ska vi ha en hello.php kanske? Så, ls-l. Där har vi dem. Där ligger de filerna. Ska vi se om vi kan göra en ls-al också. Och det gick ju bra. Och då ser vi att här är själva Git-katalogen. Vi kan till och med titta i den vad som finns där. Och då ser vi att det finns ett antal filer och kataloger. Och där är allting som har med Git att göra. Det är det som gör det till ett repository. Så, det var väl en bra början. Ska vi se vad vi ska hitta på nu då? Vi kan kika vad vi har. 1, 2, 3, där. Vad döpte jag det till? Hello. Där finns det, ja. Jag öppnar en texteditor och kan väl ta hela den här hello kanske. Med lite tur så kan jag dra ner den där. Och här har vi våra första lilla projekt. Jag ska se om jag kan få in en HTML här. Hello world. Naturligtvis. H1. Hello. Och får vi göra en liten POP med grej med. Ja, med lite tur kan det nog fungera, va? Då har vi ett den och jag sätter igång en liten readme-fil. This is the readme-file. Som då är gjord på markdown-syntax. Som är ett eget kapitel för sig, men drar vi en sån likamentstecken så får vi det till en rubrik. Och här brukar vi då beskriva projektet så att så can download it. Ja. Install. Whatever. Sådär.
Då har vi den och vi har den. De filerna ligger här nu då. Än så länge har jag bara skapat de filerna, så nu behöver jag lägga till dem till repositoriet. Och git add, jag kan göra git add punkt. Den lägger till allihopa. Eller så hade jag kunnat göra git add readme. Men oavsett vad så har jag på gång att lägga till de filerna i mitt repository. Men för att verkställa den ändringen så måste jag göra commit. Commit alla ändringar som jag har gjort. Och när jag committar så vill jag alltid ha något meddelande. Liksom en not vad det är som händer. Så jag kan kika tillbaka på, ja, det var den ändringen jag gjorde. Det är den jag vill se just nu. Men adding new files to init project, ja, whatever. Så. Där har vi nu vårt allra första repository. Färdigt och klart att börja jobba med. Initierat i Git. Bra början!